Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till årets första hockeymagasin. Och jag som hälsar er välkomna heter Lennart Eriksson och två gäster som vanligt här då. Och Roger Johansson, välkommen. Tackar, tackar. Christian Berglund, välkommen. Tack och bok. Berglund, jag hörde här för någon vecka sedan att du vann en parkering på golf, gjorde du? Berätta lite. Ja, det var klubbmästerskap, Karlstad GK, som jag har suktat efter i säkert 20 år. Så äntligen kunde jag få den där efterlängtade platsen, så att jag psykade ner dem fullständigt. Mycket golf i sommar? Ja, det skulle jag väl ljuga om jag sa något annat. Ragge, sommaren, JRM? Ja, men golfen för många handikapp. Nej, JRM som vanligt, vi har följt alla regler som finns. Och sen har det blivit mycket mindre då, vi skulle ju jobbat i stort sett hela världen. Ryssland, USA, Kanada, men det får vänta. Så det har varit annorlunda. Tråkigt, men så är det. Vi rullar igång direkt här med, och nu kommer jag att säga vad jag tippar och ni får ifrågasätta det här. 14 plats, Oskarshamn då. Hade en diskussion med Fröberg för någon vecka sedan, Thomas Fröberg, och bra lagbyggare, duktig på det. Och, men jag tror inte det räcker riktigt här, utan jag säger en 14 plats. Vad säger du, Ragge? Det är svårt att säga emot. Visst, de har fått in lite spetsspelare också, va? Men jag måste nog hålla med dig, men och sen har vi några lag till jag skulle kunna placera där, men du har ju säkert redan dem där, men det återkommer vi till. Oskarshamn, ett färskt lag. Hur svårt är det att etablera sig? Det är ju rätt svårt. Inte så att jag har superkoll på Oskarshamn, men deras chans är väl att de ska få plocka 3 poängar hemma i så fall. Jag tror att på bortaplan så kommer de nog inte ta många 3 poängar. Du har dem där nere du också? Ja. Lag 13, då kommer vi på ett intressant lag. Men det är många som har stort Leksandshjärta i Sverige och följer Leksand här då. Och fyllde på med en del lite äldre spelare som du har spelat med en del, tror jag, Christian. Och tills i år då, så fyllde man på med ytterligare någon utländsk spelare. Rivik har man Selarek och en Camper, en amerikan också där då. Så att Leksand, vad tänker du med Leksand? Jag har dem ändå på 13 plats då. Nej, men jag tror att i dagens hockey så det kommer bli, jag gissar att det blir lägre och lägre medelålder i laget för att tempot har ökat så kopiöst. Det är oftast för snabbt än vad kunskapen är, men så att ofta så blir de äldre ju inte lika explosiva, så att jag tror att det kommer inte gynna Leksand att ha så många äldre även om de har rutin, så att det går jävligt snabbt nu. Det förändras så att du slutar lite. Ja, men du tycker att det är väldigt många som är väldigt duktigt skolade defensivt och sjukt snabba, men så att det går snabbare, så att det är inte säkert att det är bättre alla gånger, men det blir ju lite svårare för sådana som inte har skridskåkning. Ragge, jag nämnde den där första som det kan vara den första kedjan och någon värvning på slutet här, plocka med lite fans och så där för att få in spelare. Fransson kvar, Sakrisson kvar, Ryttola kvar. Gjorde väl egentligen ingen människa glad förra året med tanke på deras lönekuvert, vad säger du? Nej, det gjorde de definitivt inte. Och sen har man ju sett Roger Melins utspel här under våren att de inte var tränade, och det är ju lite oroväckande. Jag menar, normalt sett när du kommer upp i den åldern så brukar du träna mycket, mycket mer och mer än alla andra för att hålla jämna steg med de yngre pojkarna. Men det gör det också så att Ryttola ofta skadar, Fransson skadar, och har de inte tränat bättre i sommar så kommer de här skadorna komma igen. Rivik, som du nämnde, problem med hjärnskakningar. Håller han hela året, gör han det, är han otroligt bra. Selarik, däremot en klassvärvning. Så att, lite småintressant emellanåt med Leksand. Vissa dagar kan de nog slå alla, fallera och förlora alla dagar också. Ett jättebekymmer, jag tror inte de har en första målvakt. Juvonen som ska vara första där. Hur viktigt ser du, Christian, på den målvaktsbiten? Ja, det är ju oerhört viktigt. Ett lag som har en stabil målvakt som man kan lita på kan ju spela över sin förmåga och vinna många matcher där de egentligen inte borde ha vunnit. Så att jag skulle säga att det är över 50% ibland i ett lagbygge. Vad Ragge spelar i Leksand, har ju varit uppe mycket i Leksand. Det trycket som är i Leksand, kan det påverka gruppen? Ja, det är klart att
Och det här med Stefan Hellqvist, man knycker en tränare. Ja, men det ska inte påverka det professionell hockey du håller på med. Så att det här händer ju och sker hela tiden, att spelare lämnar, tränare lämnar och byter lag. Så att jag själv när det händer påverkas inte ett dugg, så att jag tror inte att det ska spela någon roll. Och sen trycket de har, det är bara gilla läget. Jag tror det kan hjälpa dem att få stöd. Är de bättre än 13, det tror du? Liksom. Det är väl bättre att säga som du säger så. Men att de, det kan även bli att de tar de platser och jag vet, uppåt, men jag tror det blir tufft. Lager. Jag tror att de är bättre än 13. För jag tror att Björn Hellqvist kan plocka ur mycket mer ur de här äldre gubbarna och, så att de får en riktigt bra säsong. 12 tippar jag Malmö där då, för tillbaka Händenmark här då, några månader här på grund av att inte NHL kommer igång, men Peter Andersson jätteförlust som tränare, Fagervall kommer dit. Peter Andersson har ju drivit det här på något sätt och de har ju haft ett lite halvlågbudgetlag ett tag. Jag tror det kommer ikapp dem nu lite faktiskt. Ja, jag håller med dig. Jag kan tänka mig att byta plats på dem och Leksand. Jag tycker de ser ganska tråkiga ut. Många kämpande hockeyspelare, men jag tror inte kvaliteten där finns fullt ut. Och tack och lov för Malmö är att Händemark är kvar nu ett litet tag. För han är ju en av seriens bästa spelare. Mm, säger du Malmö där? Nej, men de spelar ju väldigt aggressiv hockey, speciellt. Du vet, de brukar vara ganska effektiva i, när vi möter dem med Karlskoga, då, men i boxplay och så. Det är special teams har de ju varit bra på, så att det kan man ju vinna matcher på. Och sen spelar de en snabb ishockey och försvarar sig bra, så håller jag dem före liksom. Mm, intressant. Vi plockar vidare till 11:e plats då. Där tippar jag Linköping, har gjort en hel del nyförvärv här. Bland annat en finländsk center som ska vara bra. Man har plockat in Marcus Ljung. Man har gjort lite grejer i år för att ta ett steg. Men det tar tid där innan man tar de här platserna uppåt. Jag pratade faktiskt med Peppe Lund igår. Och han sa ju att de i fjol kände de att de inte riktigt räckte till. Det var typ tufft varje match. Men de har fått in Ljung, lite påpekande, en väldigt bra värvning. Så att han tror att de kommer vara betydligt bättre den här säsongen än förra. Så att de skulle nog kunna gissa att de kan vara något pinnhåll högre än vad du tyckte där. Mm. Ljung där, han hade säkert jättemycket bud att välja på. Och så var det Linköping en bit ner. Då. Hur är det pengar tror du bara? Eller? Nej, men jag tror att han är väldigt förtjust i Cloetta. Nej, skämt att säga, jag har ingen aning. Men att det är väl, i dagens hockey går väl de flesta dit där det betalas mest. Men jag vet inte ens om han har varit i Linköping förut. Så att klubbhjärta vet jag inte. Har han varit där eller? Nej, det har han inte. Han var i HV71. Djurgården va? Han är ju Västeråsa från början. Vi vet ju också att Färjestad var intresserad av honom. Så att det var ju flera lag. Så att det kanske var Cloettan som drog. Linköping? Du vet, varje år när vi sitter här. Bert Robertson? Ja. Andra säsongen? Ja. Nej, jag vet inte. Jag har ju svårt för Linköping. Jag tycker att de ofta har ganska bra spelare, men det blir inte någonting av det. I samma år. De har, men nu har de gjort det bra. Jag tycker Paje, Niklas Persson har försökt forma det på ett lite rejälare sätt än tidigare. Så visst, om Peppe säger så får vi ju lita på det, men de kommer väl hamna där i ingenmansland som vanligt, ungefär. Ungefär runt 11:e plats gör de 11. Tiade är ett lag som jag har mycket längre ner än vad det var tidigare. Men jag har Djurgården där och Jakob Josefsson, han som ska dra alltihopa, är skadad varje säsong. Tappar Linus Hullström till exempel, Patrik Berglund. Det har varit lite på gränsen till lågbudget ett tag. De har tagit ett litet steg neråt och jag tror inte att de kan vara med och slåss om topp 6 faktiskt. Nej, där håller jag med dig fullständigt. Vet inte hur målvaktssidan står sig. Kommer ha en väldigt ung backuppsättning. De plockar upp 3-0-1 backar ur deras J20-lag. De tar också hem nu då Tobias Björnfot så länge NHL. Så då är det ytterligare 0-1 back. Och visst, det är jättekul med unga spelare, men det kanske inte är bra med för många samtidigt. Och de börjar ju träningsmatcherna väldigt skralt, men har spelat väldigt bra på slutet, så att någonting rätt har de gjort. Kommer inte göra så mycket mål heller, tror jag inte.
Och sen som du säger, Josefsson, han får inte vara skadad för då vinner inte Djurgården matchen. Han har börjat säsongen och var skadad nu. Precis, och kommer väl kanske missa premiären också. Men han är ju nyckeln till det laget, absolut. Mm. Djurgården, vad säger du där, Christian? Nej, men om de får de äldre spelarna eller de är skadefria så är det, kan ju vara så att de yngre är de nog duktiga att ta ett några steg som man kan göra vid själv om man var yngre och fick utveckling på under säsongen och blev bland de bättre laget. Då rycker man med sig de äldre också för, så att det kan ju gå ännu längre ner. Men jag kan ju även se så att det är liksom en, det kan både bli längre ner i tabellen och högre upp. Men de behöver ju att då att någon av de yngre blommar ut och alltså får levererat inte var tionde matchen utan att det är kontinuerligt. Mm. Dick Axelsson med från start i år. Ja, men det vet man ju inte. Det är väl kan bli både upp och ner, men jag hoppas att det går bra för det är ju en fantastiskt rolig spelare att titta på. Och även en som jag har spelat tillsammans med och umgåtts med. Så att, han är ju väldigt rolig. Så att jag hoppas att det blir positiva rubriker om han i vinter. Djurgården någonstans längre ner i tabellen för dig? Hade de 10? Jag tycker att det kan, jag är lite osäker att det kan ju till och med bli värre, men får de med sig skadefria och de yngre tar några kliv och tar för sig så kan de även komma upp på 7-6. Nej, jag tror inte det. De yngre är bra, men så pass bra är de inte än, utan de behöver lite kilo och det här på sig. Så det kanske tar något år. Mm. Nia, tippar jag, Brynäs. Gjorde en stor satsning här under sommaren med att ta in Patrik Berglund. Och bland annat då var... Simon Bertilsson på backen. Bertilsson på backen. Och den börjar också med att Rudin, den som ska vara riktiga loket, börjar med att vara skadad med en gång igen här. Och jag vet inte, det har varit några år sedan nu med... Som Brynäs tog bra steg framåt, utan de har legat på samma nivå. Men nu är Peter Andersson inne, kommer att ligga på dem hela tiden. Vart vill du placera dem, Ragge? De är också svåra tycker jag. Peter, vi vet att han får ut väldigt mycket av varje individ. Han är väldigt krävande. Och kan då laget köpa det så kan det ju räcka väldigt, väldigt långt. Men börjar det vackla lite så vet vi det i Gävle. Där man pratar hockey ungefär som i Degerfors eller IFK Norrköpings berömda läktare. Då börjar det gny direkt. Så att starten för Brynäs är jätteviktig. Annars hittar man alla fel som kan på Peter Andersson. Brynäs, vad säger du? Ja, men nu har de ju fått in en stabil Karlskoga-kille där så att det måste ju gå bra. Men han har aldrig spelat som senior i Karlskoga, eller? Nej, men... nej, skämt åsido. Jag... Alltså, de har ju många duktiga. Han Rudin är ju fantastiskt duktig. Patrik Berglund. Så att jag tror... Jag vet inte nu om jag säger att alla kan gå upp. Jag vet inte vilka som ska neråt sen när jag ska sammanfatta detta. Men hade de som nia? Ja, det är långt ner. Men jag säger något pinnhål upp. Får vi se vilka jag ska trycka ner sen. Men det är långt ner för ett klassiskt lag så. Ja, jag tycker att nia låter... Alltså, när man känner, säger nia på Brynäs så tycker jag att de borde vara högre upp. Men... jag är ju inte någon superexpert. Brynäs? Nej, jag tror att de kanske kommer lite högre upp. De har ganska... topparna ganska bra. Kan då Greg Scott och Rudin och... Patrik Berglund leverera. Så kan det bli bra. Målvakterna måste vara bra i Brynäs, så är det. Så du vill ha dem lite högre upp? Jag tror det, ja. De tre spelarna är ju ändå... alltså, de skulle kunna vara... topp 5 spelare i ligan när de är som bäst. Absolut. Så att det låter... det... de får ju bära en tung roll då. Mm, är de bästa spelarna som gör skillnad också, ofta. Dilemmat de har tror att de kan få ihop två riktigt bra femmer. Sen blir det tunt och sen blir det väldigt tunt va. Så att de får inte bli skadade på topp. Får bra VO2 också, ska spela 40 minuter. Det klarar de inte längre. Ja, och sen så Berglund såg seg ut förra året, så hade han fått upp farten lite. Ja. Så han spelar på sin nivå. Man ska kan göra. Åtta Skellefteå. Jag tippar de åtta då, och Skellefteå, det är som vanligt Lindström Möller det handlar om där, och vem ska vara den tredje länken, och bra målakt just av Lindvall. Hyggliga backar, men Skellefteå, det har stått still lite några år. Det känns tråkigt. För det enda man pratar om, Möller, Lindström. Sen är det inte mycket mer. Så att jag kan nog bara hålla med dig, Hellas. Jag köper
din placering på Skellefteå? Vad säger du, Skellefteå? Ja, men alltså, man måste förstå dem. De har haft ett väldigt tapp genom all många år bara för duktiga spelare som har lämnat. Så att det är klart så svårt att få upp lika då, duktiga spelare hela tiden. De har gjort det fantastiskt bra här sedan deras ingång till SHL. Så att, någon säsong kommer de ha lägre. Det är, så är det naturligt. Så att, i år är väl fallet tyvärr. Hur ser du på det där att man har två så spelare som är så dominanta i ett lag? Jocke Lindström är ju som klippt och skuren för SHL, känns det som. Han har gjort det kanonbra år efter år, att det är imponerande. Möller är ju, tycker jag, också imponerande. De krigar varje dag. De tävlar. Och det är, de två är riktiga klassspelare i SHL. Mm, det håller jag med. Om man är runt åtta eller? Ja, det blir de kanon där. Ja, jag höll med. Mm. Sjua Örebro här, och där har vi ju ett lag som håller på att försöka bygga igen här nu då, och, eller har försökt något år här. Jönsson är med i båset, där brukar det mycket vinnare i honom då, var man Enrot i mål. Sen så har man återigen många importspelare med i laget som man inte vet inte riktigt vart det, men deras egen tro är väl säkert topp 6 nu, skulle jag tro. Ja, det tror jag. Jag tror de tänker nog ändå högre än det. Men sen är det väl så att de har Bromé och någon mer på kort Abols tid. Abols, ja. Och det är ju två väldigt bra spelare. Weinstock. Har slutat. Vad händer när de lämnar? Blir det ett väldigt stort hål, eller har man, kan man fylla de hålen? Sen är jag mest förvånad hur mycket pengar har de. För de har spenderat rejält med pengar. Men det här med att ta de här stegen upp, det är inte så enkelt. Nej. Alla, hela organisationen måste med. Ja, precis. Och, så de började ju bra i fjol. De var ju ganska bra i fjol i omgångar. Så att, vet man hur det känns att vinna över tid, tveksamt är det. Men när de är bra, då kommer de vara riktigt bra. Så alla lag är förvarnade. Ja, det är väl att de behåller ödmjukheten. Du gillar inte Örebro, för du är Karlskoga-kille. Nej, men jag gillar Jörgen. Ja, det gör du. Nej, men och så har vi Emil där, men jag vet inte, de var ju ganska högt i tag i fjol då. Jag behåller dem i ödmjukheten, sen så det kan bli tufft också. Så de kan ju vara, eftersom jag har flyttat upp några lag, så kan det där vara ett lag som hamnar nedåt, nedanför din tippning där. Så att det gäller att de inte tror att det ska gå sig själv. Det krävs så att de ska ligga på topp för att vara sjua, tror du? Ja, jag tror. Ja, jag tror att de kan komma högre faktiskt. Jag tycker det var mycket spets i laget och en del intressanta värvningar. Så att, ja, jag höjer dem lite. Sexa då, där har jag Rögle. Tappar ju Britén och Cody Karen. Det är ju två jättetapp alltså för laget där. Man har fyllt på lite grann och har haft medvind där nere sen Abbott-bröderna kom in i bilden här då, så har det känts som att det har varit lite grann Everberg, de har många bra spelare. Är det dags nu att de kliver in bland topp 6, Ragge? Ja, men det tror jag. Dock så tror jag att det är viktigt att de får en bra start. För blir det lite troll där, hur mycket tålamod har bröderna Abbott då? Det är två vinnare i fingerspetsarna som kommer göra allt och lite till. Funkar det i Sverige över tid? Jag är inte så säker på det. Så att, och sen tappen är ju otroligt stora. Mm. Britten jätte. Han ledde laget, tror jag, framåt. Och Cody Karen, det är bara bäst i serien. Bäst i serien. Gick till KHL, köpte ut sig själv, kommer spela i Anaheim när NHL drar igång. Och lite spännande att se hur han klarar av den rollen. Liten rink, kommer gå lite snabbare. Intressant att följa. Rögle är ju egentligen ett gammalt lag, men det är ju egentligen nytt på, om man ska prata runt topp 6 och sådär. Ja, men jag har fått lite insider om de där bröderna Abbott, att de är väldigt måna om att killarna ska må bra där nere. Men tävlar och har vinnarinstinkt. Så att jag höjer en varningens flagga att topp 3 där. Du pratar runt topp 3, att det finns mycket. Jag har insidertips. Mm. Men det här med transatlanter och så här, när de går rätt, vad tänker du där? Nej, men får du rätt transatlanter så kan det bli succé. För de är här för att kriga. De krigar för att få ett nytt jobb, mer pengar. För de är alltså ett krig för att få bättre förutsättningar för sin familj till exempel. Så att de är lite så här, de spelar för att fortsätta måla på och göra poäng och skaffa sig bättre förutsättningar. Så att jag skulle inte bli förvånad om det blir topp 3. Jag tror inte så högt går det, tror du? Nej, det tror jag inte.
Sen vore det jäkligt kul att få vad är det för insight man har fått. Mm. Men det kanske kommer en annan gång. Det kan komma en annan gång. Avslöjar inte mina källor. Femma, ett lag som jag tycker är rätt svårbedömt. Och det är ju HV71 här då, har gjort en del bra värvningar. Bland annat Vedin här då, som... ja, det känns som att de är på gång igen. Men de är oerhört svårbedömda HV. Det är svårt att säga vart de ska hamna riktigt. Vad säger du om HV? Jag kanske har dem högt upp här. Nej, det tror jag inte. Jag menar, de har ett bra lag på pappret. Fick behålla Linus Sandin, notoriska. Lias Andersson är där, så att man väntar väl när kommer explosionen, att det ska upp ännu ett snäpp, men de har bra stunder under säsongen, men sen har de riktiga djupdykningar. Får se om tränarbytet kan göra en skillnad. De har ju en ny tränare i Ram, heter han, va? William Ram. Ja, så att spännande. Mm, så är det HV, där är det ju ett lag som du har krigat med. Ja, men HV är ju klassiskt bra, men sen, det kommer ju påverka alla lag såklart den här säsongen. Kör de en gång utan publik, så jag vet ju att i Kinnarp så är det ett bra drag, de känner sig väldigt trygga på hemmaplan, men spelas matchen utan publik så tror jag att HV kan vara en av de lagen. Alla kommer ju drabbas såklart, missförstå mig rätt, men att det kan vara en nackdel för dem i deras hemmamatcher. Det är bra tryck där. Ja. Så att, och det är väldigt mycket folk varje match, så att jag tror att de är ett lag som inte gynnas av att spela inför tomma läktare. Mer än andra då, såklart. Ja. Femte plats ungefär, eller vad tror du, lägre? Ja, men det låter väl rimligt. Kanske lägre, till och med. Ja, rimligt. Mm. Vi går vidare med lag nummer 4 här då. Där är en tränare som du känner till där. Växjö har jag som 4. Samhalam, tränare, stor bakgrund i många år i Karlskoga här, och plockade in 2 finska backar mitt under förra säsongen, Mellart och Koivisto, för att lyfta detta lite grann då. Men får nu in Joel Persson och Rosén här också. Joel Persson back, spelande back. Rosén är ju en playmaker där som kanske kan få igång Gynge. Oerhört svårbedömda, för de har misslyckats lite med nyförvärv de senaste åren också. Vad tror du om Växjö? Nej, men jag tycker de är ett klasslag. Nu har jag lite dålig koll på vad de har värvat och vad de har tappat. Men jag gillar ju tränarkonstellationen med Termell och brukar få en grupp att vara väldigt bra. Fantastiskt skön tränare till Tobias. Så att jag tror de kommer att ligga där uppe i toppen. Jag håller så 4, va? Mm, så att jag tycker det låter rimligt faktiskt. Jag tycker de är svårbedömda. Hur bra är Rosén? Farten som är i SHL idag, fan var frisk. Är han frisk, kommer han vara bra? Ja, det kommer han, och då kommer också Emil Pettersson vara mycket bättre än förra året. Elias brorsa, och vi har väntat på honom, eller alla, Växjö har väntat på honom. Ja, precis, men Rosén bra, då blir Växjö bra, och Pettersson kommer göra massor med mål. Rosén har ju 2 säsonger i Ryssland, första var han bra, andra lite sämre. Det här med att han blir lite äldre när det går så fort i ligan. Ja, det krävs mycket. Ja, det på, men han har väl aldrig levt riktigt på sin snabbhet, väl. Ja, men utan det är ju mer smartness, så att då är det ju ganska viktigt att han har 2 kompetenta spelare som kan ta vara på chanserna bredvid sig. Men väldigt kompetent spelare. Mm. Någonstans på runt 4. Jag säger 4. Jag håller med. 3 Frölunda då. Nu bara ju inget delat sett ut någon guld här förra året nu då, efter den här tråkiga slutet. Men kan man säga att de är regerande mästare då sen året före här Frölunda? Och, nej, det säger vi inte. Nej, men det har fyllt, nej, det ska väl egentligen inte göra. Det gör lite ont innan de tror jag. Men plocka på, blir av med Lars Rexani då, tar in Mursak istället. Har några intressanta unga backar, Säligren och Linder där. Har något rätt bra på gång ändå för Frölunda, tror jag. Ja, men alltså topp 3. Ja, eftersom jag har kastat upp några lag så får jag väl säga att de kan bli 4-5. Men de kommer ju vara duktiga. De har ju flera års tid nu visat klass. Men Lars är ju ett tungt tapp, tycker jag. Han har varit imponerad av att han har krigar men producerar. Jag gillar hans inställning. Han har varit... Det är sådana spelare man betalar för att titta på. Så att han har jag haft som favorit. Men
får vi se. Joel blir väl inte yngre heller. Men han är också imponerad av hans, att han får ut max av sin. Han är väl ingen superspelare egentligen, men han har tränat bra och krigar. Så får han leder i laget. Rycka med sig de andra. Sen så lyckas han göra mål och sånt där ändå. Men det är på grund av hans inställning. För det är ju inte någon supertalang egentligen så. Han har ju, Roger Rönnberg, varit tränare där massor av år. Har du haft samma tränare någon gång i ett A-lag så här på seniornivå i så många år i rad? Nej, jag tror faktiskt inte. De klarar inte av så många år med mig. Så det tackar för sig efter något år. Nej, men Färjestad var ju, när jag kom upp, var ju oftast ganska lugnt och harmoniskt med tränarna, tyckte man. Det, nu på slutet så har det ju tyvärr gått att det byts ganska snabbt. Så att det är väl, jag tycker det är bra att de har, att man behåller tränare. Det går ju upp och ner och det kan ju inte vara tränarnas fel varje gång. Det måste ju vara spelarnas fel ibland. Mm, absolut. Frölunda, Ragge. Ja, du sa det, Lars Rakhshani, Samuel Fagemo. De tappar otroligt mycket mål. Mm. Sen är frågan, vem kommer göra dem? Jag är inte säker att det är någon som kommer göra dem. Så att man kanske måste tajta till defensiven lite bättre. Jag har ingen direkt bild av Frölunda i och med att vi har inte sett någonting än. Morsak var bra när han var senast. Är han lika bra nu? Lite sjunkande form verkar, som att titta på lite statistik på Schweiz där. Att nu får vi ha Sellgren, va? Theodor Lennström, så länge det är breaket från NHL. Och klart, det kommer ju höja dem. Har de folk att täcka upp när de lämnar? Det är jag inte säker på. Tredje plats har jag tippat om, Ragge. Nej, jag önskar ju dem lite längre ner. Ja, men jag tror att de kommer längre ner. Hoppas lite. Var så på rätt sätt. Tvåa har jag Färjestad då, men vi väntar lite med dem här. Så etta har jag Luleå här nu då, och det som är emot lite grann, den målvaktssidan tycker jag, det tappar Lassinantti. Du ska Rautio vara etta, det är ju en jätteerfaren målvakt. Wallstedt är nu en kille som tvåa. Det har ju haft den här Granqvist målvaktsskola där uppe och målvaktsverkstad och allting, så vi har haft mycket bra målvakter som är. Ah, det är en svår bit, annars så tycker jag det är ju satsat bra. Linus Klasen är en oerhörd underhållare bland annat, och har kvar Ola Olsson kvar. Och, ah, vad säger du om Luleå? Jag hade ju aldrig satt dem som etta, det är min känsla. Sen nu innan jag, nu får Ragge rätta med, men jag vet inte, Linus Klasen, fall han, när han varit i lagen, har han varit i toppen och vunnit någonting? Dålig fall han har varit med och vunnit Schweiz, men jag är inte helt säker på att det kan vara fantastiskt kul för Luleå att se han, när man ser han spela, men jag vet inte om det kan vara i slutändan om det bidrar till att de är så högt upp. Så jag skulle inte ha Luleå som etta. En tränare som Bulan, han får ju alla oss göra som han vill. Ja, han driver dem på ett bra sätt. Ja, han är väl ganska, spelar med rätt tråkig hockey tycker jag, va? Det är inte mycket strikt att försvara, men att det vinner ju matcher, men jag hoppas att de kommer längre än ett då. Ja, de är ju otroligt aggressiva, det ska vi ge dem all credit för, och det som du säger, gör man inte jobbet så spelar man inte i Luleå. Det gäller för Klasen att göra samma jobb varje byte som de unga pojkarna gör, annars kommer inte han att spela. Så där lägger Bulan inga fingrar emellan, och kan de få Klasen till att göra det? Offensivt vet vi att han kommer vara en artist som Dick Axelsson, som har handledare som mig. Typ som dig, Christian, och mig själv. Men lite svårbedömda. Ingen direkt feeling heller att de är. Men Luleå är alltid där. Har varit på slutet. Så att, men det känns för sidan att det är Frölunda, Färjestad och Luleå som är de tre, tycker jag. Men Men det är, återigen, det är jäkligt ovisst. När vi vet egentligen ingenting. Så att jag tycker det är väldigt svårt tippat i år. Samtidigt jättekul. Du vill ha Luleå lägre definitivt. Ja, jag tror det. Men alltså, som jag sa tidigare, det kommer ju vara om man spelar utan publik så kommer det nog påverka lagen på konstigt sätt som man inte hade förväntat sig. Och sen vet man ju inte med sjukdomar och skador, alltså speciellt med sjukdomar. Man kan bli drabbad ganska hårt. Jag menar, Bikalskoga, 11 man fick corona under en snabb period. Händer det under säsong, vad gör man då?
Ja, det, alltså, det kan ju bli... Ja, men där tror jag ligan kommer göra något statement ganska snart vad som gäller om för många i truppen får etc. etc. Så att, men det kan det, påverka, tror jag. Absolut, absolut. Mm. Gud hjälp oss att slippa att vi inte får rätta inblandat i våran ishockey. Men vi avslutar här med Färjestad. Jag skulle lika gärna kunna satt dem som etta här, tycker jag. Det har fyllt, tappat Lillis Nilsson och tappat Linus Johansson, men har fått till exempel in Jakob Nilsson och har sex bra topp 6 forwards plus Mikael Lindqvist nu då, när Nygård kom in. Nygård kommer säkert och bjuder publiken på hur mycket som helst av dessa utvisningar, göra mål, åka i sönder motståndare, så länge han blir kvar tills han ska över till Edmonton då. Baksidan Sveriges bästa, skulle jag vilja säga. Det är en sån som Mosik får svårt, och det är ju en högprofilerad spelare med hög lön som får jättesvårt att få istid. Målvakterna Haukland, Holm här, hyfsade målvakter, men de måste upp ett snäpp om Färjestad ska vinna till slut. Vad tänker du runt Färjestad? Nej, men jag tycker det känns positivt. Jag är väldigt glad över att Åslund är kvar. Jag har alltid varit en person jag alltid gillat. Jag har sett hur han fungerar innanför väggarna. Grymt lojal, och så har han producerat år efter år. Och man använder han i 3-5, 5-3, 5-4 mot alla lägen. Så att, hoppas att han kan vara frisk och bra i år, för han är otroligt nyttig för Färjestad. Ja, och under hela hans karriär så har han kunnat varit med i Tre Kronor då och då också. Men han har varit där och... Ja, han har varit underskattad hela sin karriär. Han har varit underbetald hela sin karriär. Så att jag hoppas att han fick ett bra kontrakt. Och, för det är en spelare som jag tycker... Jag undrar honom framgång, för att jag vet hur han fungerar. Han är en riktig lagspelare. Han täcker skott och han är framför målvakten när Färjestad ska göra mål. Så att jag hoppas han har en bra säsong, för då Färjestad kommer att vara topplag. Han var ju med i 09 när du och alla grabbarna var med och drev när de vann guldet. 11. 11 var det. 09 var inte jag med. Då var du kort. Då var du bänk. Då var jag i Alperna. I Alperna och Lira. Vad säger du Färjestad då? Intressant. De har 3 bra målvakter. Vi glömmer bort att man har Jesper Eliasson också, som är en väldigt bra keeper. Så kan de 3 spara varandra, så kan det bli riktigt bra. De målvaktsparen, de är bättre än förra året. Jag tror Arvid är bättre. Hauke vet vi är bra. Och Jesper då, som har ju också väldigt hög kvalitet. Backsidan bra, ingenting att säga om. Jätteviktigt att vi fick behålla Åsa. En trotjänare, stort hjärta. Och kommer sitta i taket efter karriären. Tack vare att han valde att stanna kvar. Hade han lämnat, så hade han blivit glömd. Nu stannar han kvar, visar hjärta, och då hamnar du i taket. Så att, och sen som hockeyspelare. Fantastisk hockeyspelare. Skydda pucken och det här. Då gör de här små sakerna. Kanske inte alltid så flashigt, men nej, all cred. Sen får vi ett nyförvärv också. Linkan kommer tillbaka. Jättepositivt. Jag tror Ejdsell, kan han få det att lossna, så han får betalt för sitt fina skott. Han ville lite för mycket förra året, Ejdsell, till att börja med, och sen har han ju en skada som besvärar honom på slutet. Det där när han ska komma hem, det har ju du gjort Christian, och förväntningar publik, nu kommer Christian hem här och då kommer Ejdsell. Hur är det där? Vill man lite för mycket kanske börja? Ja, men det vore väl konstigt om man... Det har ju varit i samma sits. Det är klart man vill visa sig från sin bästa sida, men gjorde inte han ganska mycket mål ändå? Jo, han gjorde ganska mycket mål, men det finns så mycket mer, tror jag, att plocka ur. Ja. Sen så kan man väl, kanske han får lite oförtjänt kritik ibland, tycker jag, han fick i vintras. Så att, jag tycker att det är en bra spelare. Sen så, klart, det är väl skönt att man ser att han har superkompetens, att han ska kunna göra 20 mål. Då har han ju kvalitet. Men ligger han runt 15 mål, då tycker jag att då får han definitivt godkänt. Jag hoppas han gjorde över 20 och var uppe en säsong i HV där då, efter först var han ju BIK Karlskoga och jobbade upp sig lite där då, sen så var han ju till HV och gjorde över 20 mål i en säsong där då. Men målvaktssidan sa vi lite, backsidan, där är det trångt. Ja, det är jättetrångt. Man tappar ju Ekestål till Rögle, va? Lyfter in Virtanen istället. Ginning kom in istället för skåningen. Nu tappar jag namnet helt.
Men det är ju ingen spelare som kommer vara med och avgöra det här på något sätt. Men om vi tittar dit som ska leda powerplay så kanske det är Virtanen, Blum. Sen kanske det är till och med Albert. Vad har Albert det här med Detroit? Hur mycket pratar man med Detroit? Ja, de pratar nog ganska ofta. Han har ju Niklas Kronvall som hjälper honom och som är här ganska mycket och träffat i sommar. Och ger han tips och tricks och ja, hur de tränar och hur de ska äta och allting det här. Va? Så ibland så kanske det kan bli lite mycket att de lägger sig, men så är det ju va. Men jag tycker de har en bra dialog och Kronvall är ganska smart. Han har ju själv gjort den här resan som ung och det är ju ifrån Detroits sida att man ska lägga på sig en massa kilo och det är muskler. Men det får inte gå för fort heller, utan då tappar du vissa saker kanske i rörligheten och smidigheten och allting det här. Utan det är ju en lång resa de här unga pojkarna ska göra, så att lagom är väl bäst. Var de, när du slog över då var de på du gör sig där vill så hade koll på det hela tiden eller? Nej, det var Don Avbrotten som var... Ja, det var Don Avbrotten. Han ringde. Han kunde prata 45 minuter om tejpen på klubban. Nej då, men det var nästan glömt, men man visste ju att för fasen att sköter man inte fysen så får man inte spela, så att det var ingenting. Jag, som tur är, så har varit ganska lätt tränad och bygga muskler och så det hade jag inga problem med sen. Sen tillbaka det Ragge sa, Kronvall är en sympatisk kille, så han, där är jag inte ens orolig över att det kan bli fel i den biten. Sen tycker jag att de är, Kronvall, han var yngre, också kunde följa med offensivt, bra första pass och rörlig, så att kan Albert likna honom, som jag tycker att i min bok, alltså när Kronvall var unge, så kommer Albert bli en fantastisk NHL-spelare. Mm. Forwardsidan sa jag där att det har ju 7 stycken som jag kan räkna in nu när det är Nygård med som kan vara i topp 6, alltså på de 2 offensiva linorna. Vad säger de om Färjestads offensiv forwards? Jo, men det är ju kanonbra. Sen är det ju, jag har ju fört ryktena här på en annan insider att han hade ett envägskontrakt i Rydal någonstans i NHL, men tack vare att stanna hemma. Jag är faktiskt varit imponerad av hans, när han spelar match för Färjestad. Det är varenda kväll han tävlar och dyker upp. Tävlar han spelar för med hela gruppen. Han gör mål och assist. Alltså jag tycker att han är fantastiskt duktig spelare i SHL. Så att Färjestad ska vara väldigt glad över att han valde att stanna kvar. Jag tycker att han ska ha tagit chansen att få spela med de bästa i världen. För det är någonting som man aldrig... Det är en lyx att få prova. Så att, men för att Färjestads del så är det grymt bra att han är kvar. Han är bra på det mesta. Va? Och jag håller inte med. Okej. Nej, jag tycker det är helt rätt att han stannar 1 år till. Få leda det här laget. Vara kaptenen. Få spela i landslaget. Och kunna bevisa att du kan göra det 1 år till. Och kanske höja dig ännu mer. För då är du ännu mer redo. Ännu bättre självförtroende kanske. Yes, när du ska in och spela med de stora pojkarna. Och sen, nu vet inte jag vilket lag vi pratar om. Men ju högre upp i hierarkin han kommer där borta, desto bättre. Än att behöva vara där nere. Då får du inte göra de sakerna du är bra på. Så att det är ju skönt att vi inte är överens. Men forwardsidan, det finns ju ett rätt bra djup med det här. Martin Johansson i fjärde kedjan. Det kan ju även göra något mål och det... Det ser lite bättre ut där tycker jag. Jakob Petersson, väldigt intressant, smart hockeyspelare, bra värmning. Olle Lyxell, kan han få sin utveckling? Karl, kan han få göra de här målen? Bäck, enligt rykte, ser bättre ut. Det är brett, det är många forward. Syn, Albin Eriksson, oflytt med skador, borta några veckor nu. Oskar Lavne, jättetråkigt, borta nästan hela året med en trasig axel. Så att nu är det lite platser öppna i de forwards. Annars har det varit galet. Men det är ju som vanligt viktigt är ju att de här att man får spelare och bli bättre och bättre. Det är ju många som har blivit bättre nu de sista åren. Då kommer det ju killar som kanske Petersson och Lyxell och tar chansen. Ja, ja men det är ju så som jag nämnde tidigare. Ska du vara uppe i toppen och slåss för att vinna så krävs det att du har stommen som levererar som de brukar. Och sen att det är några oväntade yngre som tar ett kliv upp och är med kanske och krigar i toppen i laget, säger offensiven då. Mm. Och slåss med de erfarna killarna om istid, och förstår du? Mm. Det tror jag lyfter lag. Genom åren med Färjestad har man fått upp som kommer upp och då triggar du de erfarna och laget höjs något kopiöst. Så att vi behöver lite lyft. Men det känns de senaste åren som spelare har blivit bättre här. Ja, men det tycker jag. Det är bra tongångar.
Tråkigt om det inte blir någon publik. Men jag tror inte Färjestad kanske drabbas lika hårt som vissa andra lag. Du nämnde HV71. Det är ju alltid publiken skriker in två mål nere i Kinnarp. Djurgården, ingen publik på Hovet. Hur heta är de då? Tveksamt. För när det är tryck på Hovet, då är det två baljer från publiken. Så det blir också intressant så här i början. Och vi får hoppas att det bara stannar till första månaden. Så att publiken får komma sen. Men Färjestad utmanar om guldet. De kommer vara med och bråka, ja. Ja, absolut. Hoppas jag verkligen. Och sen så är det ju... Jag tycker Färjestad också kanske får en liten nackdel med att spela utan publik. För det är också... Är det bra drag i Karlstad så drar du fördel av det. Så att... jag tycker att det blir ju väldigt märklig start här, men intressant. Det är ju gött att få kolla på lite hockey, ja, i alla fall på tv. Mm. Men härligt att det är på gång nu. Ja. Du hoppas ju på det allra bästa på ren värmländska. Ja, verkligen. Christian Berglund, Roger Agge Johansson, stort tack för att ni tog er tid här. Tack för att vi fick komma. Tack själv. Och till er andra, ni följer väl Glimt på Zappa, Telia, kom hem där vi finns, glimt.tv. Ni hittar oss på Instagram också. Nu hoppas vi på en kanonhockeysäsong här och med Färjestad längst upp naturligtvis. Ha en bra dag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.